Så där Kennedy, 1-1 här mot Djurgården. Vad har du att säga om matchen? Ja, jag är lite besviken mot 1-1 matchen. Ja, jag är lite besviken. Det känns som jag förlorar. Jag vill vinna. Du gör däremot mål ännu en gång. Hur är formen? Varför är du så bra målform? För att jag fick mycket chansen att spela från start och fick mycket självförtroende från tränare, från lagkamrater och från mig själv också. Så det är mycket energi just nu. Det är stor publik idag. Hur upplever du stämningen? Ja, det är riktigt bra publik. AIK-klacken och Djurgården-klacken också. Det känns riktigt bra att man spelar riktigt derby. Jag vet att du inte vill prata om det, men finns det inte en liten känsla av revansch ändå när du gör mål mot Djurgården? Ja, faktiskt. Men jag gjorde mål mot Djurgården. Det känns bra för mig. Det känns bra för AIK också. Men jag vill inte jubla för att jag visar respekt för klubben faktiskt. En match kvar här nu innan landslagsuppehållet. Hur viktigt är det att vi tar 3 poäng här nu för att hänga med i toppen? Ja, vi måste försöka ta 3 poäng. Så varje match vi spelar, vi vill gå på 3 poäng. Men 1-1 idag, det är inget bra. Jag tycker att ditt samarbete med Goitom fungerar mycket väl. Hur känner du själv angående det? Ja, det känns riktigt bra. Det känns riktigt bra att spela med Goitom. Med alla anfallare också. Men jag spelar med Goitom bättre. Bra, tack så mycket. Tack. Bra spelare.